ska idag försöka instruera om krutkuppens bilar och vad man ska tänka på när man, ja, när man ska vara med. Och PG, vår tekniska expert, och Hasse som ska försöka gå igenom detta. Och vi har hittat ett jättefint objekt. Vi har hittat en fyrhjulsdriven bil den här gången. Den har varit med en gång. Den fick då nummer 4. Ekerö Racing är som äger den här. Och om vi börjar titta på lyktorna. Allt glas ska bort. Så det inte blir massa glasplitter på banan. Sen är den här en ganska bra grej för kylan. Att det inte spruta in massa sten och skit och grus i kylområdet. För det täpper till och det blir bara problematiskt. Om vi öppnar på locket. Vad säger du, Birger? Vad ska vi tänka på här inne? Ja, det är ju så mycket original som möjligt egentligen. Ingen trimning, man? Nej, mer eller mindre ingen trimning. Det är klart att det finns för lite att göra med allting när det gäller med att förstärka upp motorn då, så den inte ramlar ner. Med motorfästen och sådana saker. Det ska man väl självklart få göra. Det här är en bra grej. Batteriet ska sitta fast rejält så att inte det ramlar bort och börjar slå gnister om någonting skulle hända. Och sen har han inte gjort så mycket i den här rackaren, utan han kör helt original. Han har bytt tändstift, vet jag. Sen finns det alltid lite tekniska lösningar. Här har han satt ett bensinlock. Varför vet jag inte, om jag ska vara helt ärlig. Men man får ju hålla på och modifiera hur man vill. Men det bästa är nog att inte greja för mycket. För att däckerna är däremot betydligt viktigare, och att man har hyfsade gummin. Jag menar, insprutningsmotorer, de ligger på över 100 häst i alla fall med en sån liten maskin. Så att det duger gott och väl att trimma runt med och gasa. Så att det tycker jag. Sen naturligtvis för gasamotorer, folkvägsbilar, jag menar det finns de som kör med det också. Så att ja. En annan grej som är också viktig är att det är en originalkofångare. Det är inga balkar och annat konstigt, för att vi ska inte köra ihjäl varandra, utan det är vanligt original som sitter här fram, och det är inte förstärkt på någonting här. Och det är viktigt att känna till. Vi ska inte köra med järnvägsbalkar. En annan grej som jag däremot ser att han har gjort, och då måste nog fotografen komma hit, han har skummat. Fogskum, ja precis. Fogskummat in i skärmarna. Och det är inte så dumt faktiskt, för att det blir en helt annan styrka i karossen. Att man fogskummar upp bilrackarna. Däremot så är det ingenting som jag gör på min bil, för att det finns en viss eldrisk i det hela. Men det är helt okej att fogskumma. Vi slår igen luckan, vi tittar. Här har jag gjort något special. Det händer ganska ofta, ska jag säga, att det sprutar skit. Han har alltså gjort dubbla sprut. Så att han har rejält som kan spruta upp på rutan. Så att man får så sikten är bra, för det är viktigt att känna till. Precis. Och vad kan man säga med det? Jo, han har tagit de här strålkastarsprutet, högtrycket, och satt här uppe. Det är ju kanon. Det är bra. Perfekt. Så det är bra. När det gäller däckerna så kör vi på vanliga standarddäck. Inga rallydäck eller spikdäck av rallymodell. Utan de här har gått en tävling. Han har kört med gamla halvvinterdäck som en gång har varit dubbat. Och dubbning, det får ske om det är is och om banägaren säger att det är okej. Annars kör vi med vanliga däck. Precis. Jag menar, det här är ju som sagt, det här är ju dubbfritt friktionsdäck. Kan man ju gå till. Lite mer att nappa, men det tycker jag att man kan använda. Invändigt då? Den här killen, han har inte någon sportstol. Det är inget krav. Han har ingen bur i den här rackan. Det är inget krav heller. Han har sin gamla originalratt. Han har däremot gjort någon. Det där måste vi ha med. Det är med sprutet, ja. Med sprutet det är att göra. Virutespolningen. Han har gjort en extra behållare där så att det ska vara lätt att fylla i. Och bara ha bra att kunna spruta upp. Han har också sparat originalsidan här. Så att det inte ska bli något värst. Men det är för säkerhetens ja. Säkerhet. I princip, man får göra vad man vill. Man får rycka ur sätena som man vill. Och man får ha dem kvar om man vill.
Han har bak, har han slitit ut. I princip rubb som stubb. Tagit med sig ett par extra däck utifall att det blir punka. Det ska ju vara enkelt och lätt och smidigt att hålla på med detta. Även här tar vi bort då baklyserna så att det inte ska bli glas på banan. Ja, jag tror på den här bilen, den är helt okej. Okay. Mm. Exakt. Han köpte den för 1000 spänn på Blocket. Och nu så blir det en perfekt bil att köra krutkuppen. Bra. Vi säger lycka till. Okej, okay, då har vi kommit till PG's sal. Originalkofångare även där. Han har satt in en stängskydd för att det inte ska spruta i. Lite extra skop. Men vi ska krypa under bilen här. För att just titta på en viktig grej. Och det har med decibellen att göra. Vi får inte ha mer än 90 decibel när vi kör. Så jag ska be kameramannen krypa under och visa avgassystemet. Och det är viktigt att det får inte ramla ner. För då är det helt enkelt svart flagg. Och då måste man komma in och justera det. För att vi vill inte ha decibel som gör att vi skrämmer grannar och hundägare och allt möjligt. Det ser ni de här buntband, eller vad är det? Det är väl stålband va? Lite byggband som man har satt hit. Ja, enkelt och smidigt och billigt, men det funkar. Så, att, ja. Så tänk på det grabbar och tjejer också förresten. Tänk på att vi ska ha, grejerna ska sitta fast. Och gärna dubbla ljuddämpare, precis som original. Inga konstigheter. Och kör lite längs. Okej, här har vi Sabens innandöme. Han har spart sina skinnsäten. Han har en vattenflaska nu varmt. Han har en startnyckel där som är i form av en knapp. Så ser den bra ut. Han har tagit med sig att han ska kunna ha en polare med sig på sidan. Ser jätteschysst ut. Inga konstigheter. Har slitit ut allt innandömet. En spoldunk längst bak för att kunna ha lite extra vätska. Ett par reservdäck med sig. Den här fick nummer 4. Och vi har ju då ett startnummer till alla som är med så det blir lätt för poängräkning och varvräkning och allt sånt där. Så att det här tycker jag ser schysst ut. Bra!